Eva-dotter, jobbar på Sliperiet. Jag är verksamhetsledare för ett innovationslab som heter Softlab, som sysslar med textil och elektronik och digitala teknologier. Och jag kommer idag att prata om wearable tech. Och det har väl alla någon, misstänker jag att alla har någon typ av uppfattning om vad det är för någonting, men jag tänkte bara göra en begreppsdefinition så här inledningsvis. Och det är ett samlingsnamn för bärbara eller kroppsnära teknologier. Den här önskan om det här bärbara teknologiska, det har ju följt egentligen all teknikutveckling. Det vi ser här är en schysst liten bild på en bärbar tv. Kanske lite så här implementationssvårigheter om vi ska se att här övrig visuell förmåga. Men idag har vi ju bärbara tv-ar med oss. Vi har de här småskärmarna och smarta telefonerna som vi släpar med oss överallt. Så det var ju inte en helt felaktig gissning. Men generellt kan man väl säga att det har funnits en önskan att just så fort det har kommit en ny teknisk innovation har det fötts en önskan att kunna göra den mer portabel eller bärbar eller kroppsnära möjlig att ta med sig. Idag så kommer jag att prata om teknologi som både är under utveckling och teknologi som redan finns. Som finns till för att optimera livet för människor. Antingen överlag eller i särskilda situationer. Jag kommer att prata om olika wearables som syftar till att förbättra hälsan och kanske till och med livssituationer för vissa människor. Och jag kommer att prata om lite grann några förutsättningar för vad som har gjort att den här utvecklingen har gått så snabbt framåt. Om man tittar på wearable tech så anses det vara en av de absolut störst växande marknaderna idag. Det bara exploderar med wearables där ute på både konsumentmarknad, medicinsk marknad och andra marknader. Och skälet till det här är såklart flera. Vi ska kunna bryta ner det till fyra stycken huvudområden om vi säger så. Dels så har vi det jag var inne på redan, att det kommer nya vardagsteknologier som har vissa egenskaper. Smartphonen lanserades sent 1990, tidigt 2000 i Japan. Första touchscreenen på en smartphone kom ungefär 2007. Nu så är det väl, det finns väl ingen här i rummet som inte har en smartphone. Är det någon som inte har en smartphone, då kan ni bekänna färg nu. Alla har en smartphone. Jag köper det. Sen har vi också en ytterligare faktor, och det är ju direkt kopplat till den här teknologin. Det är ju Internet of Things, alltså de uppkopplade tingens internet där mer och mer vardagsföremål eller bruksobjekt kommunicerar via internet eller styrs via internet på olika sätt. Vi har också en förutsättning för det här ökade intresset för wearable tech och det ökade bruket av wearable tech är att det kommer en mängd nya komponenter och sensorer som både är smidigare, mindre, mer effektiva och inte helt oviktig faktor också billigare att producera och använda sig av, vilket har liksom ökat innovationsmöjligheterna, vilka som kan göra innovationer kring den här teknologin. Och sen har vi också någonting som inte är, det kommer sist men det är absolut inte det minst viktiga. Och det är att vi har en mängd nya förväntningar hos användare av teknologi. För genom till exempel ökat informationsflöde, ökad teknisk integrering och ökad teknisk exponering. Att vi ständigt utsätts för och på något sätt jobbar med teknologi i våra vardagsliv, så ställer vi också nya krav på hur den ska kunna tjäna oss på olika sätt. Och jag kommer nu att gå in i och köra på det här innovation eller det här inspirationsracet. Jag kommer att visa på ett antal produkter eller forskningsområden eller kanske mer forskningsobjekt som finns inom det medicinska fältet nu för att ge en typ av överblick av vad som rör sig här. Och först och främst så kan vi fortsätta prata om det här liksom persondatorerna eller smartphonesen. Det finns ju så enormt mycket wearables som är kopplade till the quantified self. Är ni bekanta med det begreppet? Tidigt på morgonen, ingen hugger. Du vet vad det är för något, det ser jag på det. Quantified self är helt enkelt kvantifierbara jaget, det vill säga insamlande av lifelogging skulle man kunna säga, livsdata, levnadsdata. Det är en rörelse som vars namn myntades av Gary Wolf och Kevin Kelly 2007. Och det handlar helt enkelt om att göra långa mätningar av kroppsdata. Det kan vara sömn eller det kan vara aktivitet, det kan vara temperatur, alltså rent kroppstemperatur, det kan vara allt möjligt. Men att man själv som användare av ett tekniskt objekt
kan ägna sig åt den här typen av dataloggning under en längre period. Och ur den här mängden av datan som de här kroppsnära teknologierna samlar in så kan man dra vissa slutsatser. Här har vi ju till exempel aktivitetsarmband som är en intressant och ständigt växande marknad. Som utlovar högt och lågt kan vi väl säga. Till dem kommer en mängd appar. Jag tror att det finns tiotusentals hälsoorienterade appar ute på olika smartphones-plattformar i dagsläget. Vad man ska säga om de här det är att det är en intressant utmaning för sjukvården när folk själva börjar hålla koll på sina hälsodata på sånt sätt som man nu gör. Man kan själv till exempel hålla koll på sina sömnmönster och sådana saker. Och där kan man ju också börja dra slutsatser, så man kanske har dragit slutsatser redan innan man uppsöker en läkare eller sjukvården när det gäller någonting. Vad man ska komma ihåg med de här devicesarna, de här konsumenttyp hälsomätarna, vi använder hälsomätare ganska vagt, lite så här generöst begrepp, det är att de har ett flertal problem kopplade till sig, skulle man kunna säga, eller utmaningar om vi ska lite mer vänligt inställda. Men dels är det att ju fler sådana här objekt det finns på marknaden, ju större konkurrens blir det. Ju mer så pressar man ju kvalitet på sensorer, och hur datan insamlas är såklart avhängigt av hur väl sensorerna fungerar. Man har gjort en ganska omfattande studie av aktivitetsarmband i England, nu kommer jag inte ihåg exakt vilket universitet, där det visar att det finns så mycket som 20% felmarginal när det gäller till exempel kaloriräkning med hjälp av sådana aktivitetsarmband eller andra typer av data. 20% är rätt mycket, och det kan ju påverka ens upplevda aktivitetsgrad ganska mycket i negativ riktning. Så man får vara lite försiktig till hur man förhåller sig till de här typerna av saker, men det finns ju ett stort förtroende hos användarna. Sen så kan man också titta på det faktet att i och med att man samlar in all den här datan så samlas den ju någonstans. Den går upp i molnet och går genom lagring och processering. Och förutom att de som tillhandahåller ditt objekt eller den här tjänsten som du använder av använder din data, så finns det ju även en ganska stor handel med tredjehands konsumenter av data. Där man använder individuella mätningar för att kunna dra slutsatser utifrån marknadsföring. Var ska man placera nästa McDonald's? Nej, men jag hårdrar det lite grann. Men de här datorna kan såklart användas på en mängd olika sätt. För de avslöjar ju extremt mycket om användarna. Så integritetsfrågan är ju höggradigt intressant. Det här blev väl egentligen, så här, det slog väl in i folks medvetande någonstans 2014. Jag vet inte om ni var med på den svängen. Men Jawbone? Ja, min engelska uttalar ju under all kritik. Men de dominerade just då den amerikanska aktivitetsarmbandsmarknaden. Och de kunde använda sin data till att lokalisera epicentrum på en jordbävning som ägde rum i Kalifornien. Och hur kunde de göra det? Jo, därför att alla de här tusentals användarna som fanns i den regionen visade abnormala sömnmönster under en viss tid på natten. Och de här sömnmönstren startade på ett visst ställe, alltså störningen i sömnmönstret uppstod på ett ställe, och sen hade vi såklart en vågrörelse utåt. Och på så sätt kunde man med hjälp av data som egentligen syftar till att säga att du ska springa mer, eller att du gjorde ett bra jobb när du sprang, eller att du kanske skulle ha tagit fler steg, använde sig något helt annat än vad användarna initialt hade avsett det till att användas för. I det här fallet något som kan tyckas, liksom, det tjänar ju allmänhetens intresse kan man ju säga. Men sådana här data kan även användas i mer tvivelaktiga sammanhang. Så integritetsfrågan är ju jäkligt viktig när man jobbar med den här typen av långtidsdataöverföring på individnivå. Ja, vi ska också titta på, nu tänkte jag vi skulle gå från de mer kommersiella produkterna och titta lite mer på sånt som rör sig mer mot medicinska eller liksom mer avancerade mätverktyg vad det gäller den kroppsnära teknologin. Och då ska vi titta på några stycken som är kända för att samla data. Den här känner ni utan tvekan allihop till. Vad är det här? En lins, precis. Det är till och med Google Lens. Kommer ni ihåg när den smällde? 2014 lanserade så offentliggjorde Google att de nu skulle börja inleda forskning kring kring linser som skulle kunna hjälpa till att mäta glukosnivåer i tårvätskan hos diabetiker. Och på så sätt, på sikt, skulle man kunna fasa ut de här testerna som jag gör idag, sticktester, blodtester. Det var väldigt ambitiöst, man var extremt optimistisk. Det är 2014 nu, vi ser den, eller 2018 nu, i 4 år sedan.
Vi ser den inte riktigt på marknaden än. Initial kritik var ju att det är svårt att mäta glukosnivåer på ett bra sätt i torrvätska. Det tycks man inte ha övervunnit, även om teknologin liksom tekniskt hade skulle kunna lösa det. Så vi får se vad som händer med dem. Men där står vi verkligen tecken på något som är extremt intimt. Den här ligger alltså på hornhinnan och du bär den dagligen. Vi har vidare ett av tusentals, skulle jag säga. Det finns väldigt många av den här typen av wearables som är en typ av fertilitetsarmband. Armband som ska hjälpa kvinnor att hålla koll på sin fertilitetscykel och kunna på så sätt planera föräldraskap och barnalstrande på olika sätt. Vi har också en intressant wearable i form av den här lilla sensorn som ser så himla blyg och vit och liten ut här. Den här är kanske den som jag tycker har båda väldigt gott. Det här är en, nu är just det här är en av många, men det här, den heter Cardioactive. Det är en sensor som man klistrar fast på kroppen för att kunna göra hjärtfrekvensmätning över lång tid. Så den här får man på sig hos doktorn. Doktorn klistrar fast den på bröstet på angiven plats. Ni vet bättre än jag var det är någonstans. Du får gå hem med den. Du bär den här, du kan bära den upp till 7 dagar. Du kan utföra alla dina vardagliga aktiviteter. Under tiden samlar sensorerna in data vad det gäller hjärtfrekvens. Du får ju under belastning, säg att du går på gymmet under den här tiden. Förhoppningsvis gör du det under en 7-dagarsperiod. Du sover förhoppningsvis någon gång också. Du är på jobbet, kanske upplever stress. Det är ett sätt att kunna göra mätningar, särskilt personer som har lite oregelbundna hjärtproblemssymptom som kommer och går. Då kan man ju här se, med den här typen av mätning, så kan man ju se, är det i något särskilt läge som de här symptomen uppstår och skapar besvär. Så den tycker jag personligen är spännande, just därför att den visar på nyttan med den här långsiktiga mätningen, att man verkligen har mycket data och kunna dra slutsatser utifrån, till skillnad från ett EKG som du gör under den korta perioden som du befinner dig på sjukhuset, så får du här liksom en mycket större bredd att dra slutsatser utifrån. En variation på det, den här lilla blinkande historien här, kan man väl säga. Ni har säkert hört mycket om de här plåsterna eller de här riktigt hudnära sensorerna som man kan tejpa fast på kroppen och få olika data från. Här är det en kommersiell produkt som syftar till att underlätta temperaturtagande på spädbarn. Att det spädbarn som har febersymptom till exempel, eller som har feber eller som är sjuka, kan ju skapa ju, förutom att de är sjuka och mår dåligt själva, så kan de ju inte kommunicera hur de mår eller om det blir bättre eller sämre. Och det här ska vara ett mätverktyg som ska hjälpa föräldrarna då att från via sensorerna i den här lilla patchen så får de information i sin smartphone så de kan se hur febern utvecklar sig eller avtar hos barnet utan att behöva störa barnet med mätningar genom att stoppa den här jäkla termometern i örat, vilket är mycket bättre än vad det var när jag var liten, men långt ifrån idealiskt. Så den är också värd att nämna. Här har vi också en intressant historia. Den här kan jag tycka är underlag för en diskussion i sig. Här har vi något som kallas för IT Bra. Det är en BH för självskanning av bröstcancersymptom, skulle man väl kunna säga. Den innehåller ett antal sensorer som är infällda här i kuporna som känner av. Om jag har förstått saken rätt, nu är det inte så att du får så tekniska spesar på de här, för det är ju folk som säljer det och de är ganska hemliga med vad de håller på med. Men den innehåller sensorer som känner av både kroppsvärme och vävnadsdensitet. Och därför menar man att den är särskilt lämpad för självskanning hos unga kvinnor vars familjer har en historia av bröstcancer. Jag har förstått det att det ska vara lite svårare att kunna se tidiga tecken hos unga kvinnor där bröstvävnaden är ganska tät fortfarande. Och den här wearablen utlovar att den ska kunna underlätta den typen av mätningar. Här finns det säkert någon av er som kan slå mig på fingrarna eller företaget på fingrarna vad det gäller den frågan. Så jag lämnar det lite öppet. Det som är intressant med den här, kan jag tycka, det är att den kommer med även en social funktion, vilket är lite intressant. Du kan kommunicera med familjemedlemmar om när du gjorde din senaste mätning, vilka var resultaten var. Du kan till och med pinga och skicka uppmaningar till döttrar, tänker jag, som man misstänker kan ha andra saker på huvudet än att mäta och kolla hur det står till med brösten, på den nivån i alla fall. Så det tycker jag är en intressant liksom spin på det också, att man lägger till liksom en kontrollnivå som är utanför individen och objektet, utan du har även liksom det här sociala trycket eller stödet som finns kopplat till.
Ja, det var lite kort om att samla data. Jag tänkte att vi ska titta lite grann på, det finns ju en del andra smarta hjälpmedel också. Och nu blir det ju mycket mer konkret kan man ju tycka. Här har vi ett exoskelett, en typ av exoskelett, det finns mängder av dem. Just den här heter ReWalk och ska kunna användas av personer som har ryggmärgsskador. Och den här är så pass betingad att du har sensorer här som sitter i nedre delen av överkroppen som känner av hur du tiltar ditt bäcken helt enkelt. Hur du tiltar överkroppen och så kan du på så sätt sätta igång gång eller gå i trappor eller utföra vardagsrörelser av olika slag genom små indikationer från överkroppen. Och den här är ju också självlärande så den customiseras, den blir smartare och smartare med tiden så den lär sig sin bärares rörelsemönster allt eftersom. Och sen så har vi också den här spännande smart glowen. Och det här är ju också någonting där kroppsnära teknologi kan vara väldigt hjälpsamma. Det är ju rehabiliteringssammanhang. Den här handsken är mekanisk på så vis. Och sen så är den behäftad med massor med sensorer i själva handskdelen. Och den här känner av, i första gången du använder den så kan den känna av fingerrörelser. Och begränsningar i fingerrörelser utifrån vad som anses vara ett normmått. Det här använder den sen den datan till att skapa individuellt baserade träningsprogram för folk som till exempel behöver träna upp finmotorik efter en stroke eller andra typer av sjukdomstillstånd där finmotoriken har påverkats. Och även det här är liksom en självlärande device. Den blir smartare och smartare ju längre den används av samma person. Den skapar nya utmaningar när rörligheten blir bättre över tid. Så sett som ett hjälpmedel så lovar den ju mycket gott. Sen får vi väl se hur det är rent. För det implementeras i längden. Sen finns det ju också en uppsjö av handproteser, benproteser, olika typer av rotatorkuffar för den här typen av proteser som också har mer och mer intelligenta och digitalt komplexa inslag som handlar om att machine learning, maskinen lär sig utifrån brukarens vanor, rörelser, rörelsemönster. Och det här är ändå saker som de jag har nämnt så här långt, det är ändå saker som på något sätt är att nafsa i marknaden. Antingen finns de på marknaden eller så är de på väg att etablera sig på marknaden. Om vi ska ta en titt in i någon typ, det verkar vara så att temat för dagen är att titta in i framtiden. Men vi ska titta in i framtiden lite grann så kan vi titta på några innovationer som jag tycker är extremt spännande och såklart inte helt oproblematiska vissa av dem. Men ändå värda att nämna i det här sammanhanget. Och de är på olika problematiksnivå kan vi väl säga. Här har vi tre stycken innovationer som är på G. Vi kan börja med egentligen med Superflex, det är den här dräkten. Kommer ni ihåg exoskelettet vi såg för någon bild sen? Det var en ganska klankig Robocop-inspirerad, det var så direkt från framtiden, modell 80-tal-känsla. Det här är en ganska mycket smidigare historia. Den här wearablen fungerar som så att den plockar upp indikationer från rörelse i nedre delen av bålen och ryggen. Känner av när bäraren försöker göra en ansats till exempel till att resa sig eller sätta sig eller vrida sig. Och då elektroniskt stärker upp komponenter som finns här som gör att benrörelser blir starkare. Och det här är något som kan vara till stor hjälp för äldre personer helt enkelt. Så på sikt börjar få problem med rörelse. Det börjar uppstå riskmoment när man ska sätta sig och när man ska resa sig och när man vrider sig så kan man få problem med balansen. Då syftar den här dräkten till att stärka upp de muskler som på sikt har kommit att försvagas och göra det säkrare för bäraren helt enkelt i deras vardagsliv. De här har de verkligen slagit på stora trumman. Den ska lanseras senare i år för en kommersiell marknad. Så det finns inte så mycket och säga om hur den i realitet kommer att fungera. Men jag ser någonting ganska intressant här. Dels så ser vi det här stora steget från. Det är klart att det är en stor skillnad mellan att helt och hållet skapa gång eller skapa full rörlighet hos en person som har ingen rörlighet kontra att stärka rörlighet hos en person som ändå har basal rörlighet. Det är ett stort steg emellan. Men vi ser en ganska stor smidighetsskillnad, eller hur? Det här är ju någonting som man ändå skulle kunna ha under vanliga kläder. Det skulle kunna kännas ganska lätt att använda som ett hjälpmedel. Kanske inte så stigmatiserande. Så den är intressant i min, rent från min synvinkel bara. Sen här har vi också någonting som är rätt coolt. Här har vi ett finger på en robotprotes eller en fingerprotes, en avancerad fingerprotes. Och det som egentligen är grejen, det är den här lilla ytan som är en typ av artificiell hud som ska kunna känna av både tryck
och rörelse så att den kan känna av hur högt tryck har jag till exempel när jag rör vid det här föremålet. Och liksom anpassa protesens styrka och tyngd utifrån vad det är jag rör vid. Den ska också på sikt kunna lära sig att känna igen olika texturer så att det kan vara en skillnad mellan när man rör vid ett ägg eller när jag rör vid min mobiltelefon eller när jag rör vid någonting annat. Den ska också kunna förbättra eller förstärka greppet när den kommer i kontakt med ytor som är identifierade som svåra. Så gör att det är mindre risk för att bara någon här protesen ska tappa objekt till exempel som man lyfter upp. Intressant. Definitivt inte nära marknaden riktigt än. Det här är verkligen ett forskningsprojekt som är i full sving. Och sen ska vi göra den kanske djupaste djupdykningen in i framtiden. Och det är det här projektet som vi är. Och det heter AI. Och det är en italiensk forskargrupp som håller på att forska på att ta fram 3D-printade ögonimplantat för att bota blindhet. De siktar ganska så högt, det här gänget kan vi väl lugnt säga. De tänker att de ska kunna ta fram de här fram till 2027. Vi räknar ner, tycker jag. Och sen så väntar vi med spänning på att se vad det blir av det där. Men de är helt enkelt, det här är ju ett sätt att visa liksom på att när de nya teknologierna kommer, när det kommer nya möjligheter att skapa objekt som ska kunna underlätta och utmana vad vi anser vara liksom givna fasta begränsningar, så kommer det ju att finnas nyfikna rackare som ger sig in i fältet och verkligen satsar stenhårt. Så jag vet inte, jag kanske inte tror att AI är just den innovation som vi kommer att prata om 2027 inom det medicinska. Men det är intressant att se hur 3D-printing, intelligent teknologi, IoT, den typen av saker kommer samman i visionärt arbete inom sjukvård och hälsa. Och med den lilla översikten odysséen så tänker jag helt enkelt bara säga någonting kort om, och nu går jag över tid för du skrika högt åt mig, att någonting som jag skulle skicka med, nu vet jag inte hur många av er som sitter liksom i startgrupperna för att utveckla er egen wearable eller egen bärbara teknologi, men med tanke på att det är en inspirationsdag så hoppas jag att det finns ju någon som sitter och fnular på saken i alla fall. Och där tycker jag att det är extremt viktigt att framhålla de här sakerna, att det som är primärt är ju egentligen när vi samlar in olika typer av medicinska data, integritetsfrågan. Det finns mycket kvar att göra där och mycket att ha i beaktning när man börjar sina mätningar på människor. Det är ingenting jag behöver berätta för er, det vet ni redan. Det här är mer för designers och humanister. Hållbar design. Hållbar design är ju inte bara hållbar som i fysiskt hållbar, klara avslag, tryck, vardagligt liv, liksom den typen av slit. Utan det är även hållbar i den aspekten att hur ser mjukvaran ut, hur kan den uppdateras, hur kan den underhållas, vilka möjligheter finns det att tweaka den för att den ska passa, förändra det individuella behov. Sånt måste man tänka på när man tar fram den här typen av saker. Också skalbarhet. Vad mer vill man att den här ska kunna göra på sikt? Eller är man nöjd med att ha skapat ett föremål eller en produkt som har en typ av one hit wonder som kan göra en grej? Eller vill man kunna bygga på funktioner på sikt? Säg att vi har en device för hjärtmätning. Kanske vill jag också ha andningsfrekvens. Kanske vill jag också ha kroppsvärme. Kanske vill jag också ha... Finns en poäng med att börja fundera på, redan på i tidigt innovationsskede på vad man på sikt kommer att kunna kanske kransa ut och vilja använda det här till. Men och genom det också bestämma sig för vad ens device ska vara absolut bäst på. Och sen också, helt onödigt att säga kanske, för det är så himla självklart, men kanske just därför så himla nödvändigt att säga, det är den här frågan om användarvänlighet och design. Att saker och ting känns naturliga att använda. Och det kan inte nog understrykas när vi jobbar med just det kroppsnära, med det som ska vara hjälpmedel för det som ska underlätta våra liv. Då kan det inte vara allt för komplext att använda gränssnitten. Måste vara enkla och lättförståeliga och trygga framförallt. Så nu har jag mässat klart. Ni ska ha tack för att ni har lyssnat.